Axels första steg i Filippinerna. Hur känns det, Axel? Är du nervös? Nej. Akta så. Är du med? Ja. Requesting all ancient passengers Oh my god. Folk trängs. Folk bryr sig inte om att jag ska vara före dem. Eller jag menar att jag är här. Där de vill komma i kö snabbt. Ja, ja. Jag är Filippin, din jävel. Ja, vi måste visa passen så vi stoppar här.